Hansson för att ha lett den här spelstugans allspel. Det blir mera spel överallt sen. Om en stund. Ni får gå ut och fika också om ni vill. Det är färdigt att serveras in i Café Mumrik. Men ni sjöng så bra så då måste jag påminna om Harrys sångfestival uppe i Storgården på eftermiddagen den 5 maj är det väl, va? Onsdag, alltid på en onsdag klockan 1 i alla fall.